Jag har ett liv och en stjärnport. Hon sa från den okändes arm. Ur en öppen hand rinner vattnet fort. Så friskt, men hon blir aldrig varm. Men hon har aldrig svikit, fast det kanske ser så ut. Hon har bara inte funnit en man som inte har något slut. Du säger hon är falsk som vatten. Både Malena och jag spelade ju med Tant Strul förut, så vi tänkte berätta om några spelningar som vi gjorde. Den värsta var nog en av de första också. Vi spelade på Musikverket i Stockholm. Vi hade 11 stycken i publiken. Och mina strängar gick av oavbrutet. Jag kunde inte stämma och inte sätta på strängarna, så jag fick be publiken om hjälp. Och kunde inte ta det hela min klackspark, utan tårarna trängde långsamt fram ur ögonen. Och våran trumslagare blev argare och argare och började slänga handdukar på mig. Till slut gick vi av, arga, gråtande och jättesura av scenen mitt i spelningen. Så slutade den. Det var mycket tragiskt. Ska jag dra den bästa då? Den är betydligt enklare att förklara ändå. Roskilde för ett år sedan var det. Vår sista spelning. Börja med det värsta och sluta med det bästa. Ja, det är väl en mycket bra utveckling. Ja. Det var i alla fall den bästa i Roskilde. Det var bra stämning då. Thank you.
som man faktiskt har känt. Och de kan man aldrig ångra, vad jag än säger och vad än du tror, blir jag aldrig mera din lilla. Man är ingen annan än det som man gjort. Hur gärna jag än skulle vilja, men om jag reser iväg, om jag skriver ett vackert brev, kanske är ditt hjärta så starkt att du kan höra det som är sant, men kanske vill du Tack så mycket. Det här är Kajsa Grytt och Malena Jönsson som tidigare arbetade tillsammans i gruppen Tant Strul, men som sedan drygt ett år tillbaka arbetar som en duo. I höstas släppte ni en LP som heter Historier från en väg som fick väldigt mycket fin kritik från hela kritikerkåren. Hade ni väntat er att det skulle gå så bra med en gång? Ärligt talat så trodde jag nog att det skulle gå ganska bra. Vad var det som fick dig att tro det då? Därför, vi har ju spelat en del sådär live och det har fungerat. På något sätt. Det har varit så att man har fått kontakt med publiken väldigt bra och människor har tyckt om det. Nej, men överhuvudtaget, det kändes bra. Jag tycker det är bra. Nu har det ju stått ganska mycket om er i tidningarna efter plattan, men jag tänkte ändå fråga vad det var som fick er då för 1,5 år sedan när Tant Strul la ner att välja duoformen. Malena. Säger du det till mig? Mm. Ja, nu blir det lite stilla. Jag kan inte prata. Svarar du? Vad som, därför att när vi slutade med Tant Strul så var det praktiskt taget omöjligt att starta ett nytt band. För att vi var så tajta i gruppen. Det skulle känns hafsigt och bara plötsligt samla ihop massa folk och spela. Ja, lite kaka på kaka. Sådär. Och sen så hade vi väl haft någon slags dröm redan medan vi höll på
med Tant Strul att vid sidan om kanske göra sådana framträdanden med ett piano och så. För att skala av och för att lära sig ett hantverk som det handlar om. Och göra låtar som håller för det, som funkar så. Lära sig kommunicera med folk på det sättet. Hur har sättet att skriva låtar och att skriva texter förändrats? Om ni jämför med Tant Strul, tiden. När det gäller musiken då så är det mycket att jag får stå för all musik. Förut i Tant Strul så stod jag för klaviaturet och bara enbart. Men nu så får jag spela både bas och rytmen och hålla i allting på en gång. Så det har ju blivit verkligen en förändring. Det är när du spelar live. På skivan så har han... Ja, på skivan är det ju förstås. Jo, visst. Men ändå så bygger skivan ju också på pianot och sången. Så att det blir det som är den ledande grejen. Såklart att det är bas och trummor med där också, men det är ändå att... Men framförallt så är den här skivan bygger på en melodi, va? Sen så vet man ju inte... Man alltid kommer göra på det sättet, men de här låtarna är gjorda på det sättet. De är inte gjorda som en poplåt där man har en refräng där det ska lyfta på mitten och allt det här. Utan de är en melodi som går runt. Som man sen bygger andra på något sätt. Det är inga refränger nästan, överhuvudtaget. Saknar ni inte rock'n'rollen då? Ibland kanske kan man göra det. Men nu är man, det är alltid man är inne i vissa lägen, så där. Nu är det skönt med det här och sen så vet man inte. Vi kommer inte släppa och spela. Vi håller ju fortfarande på att spela på scen och ha den här kontakten, även fast inte är ösig kontakt. Mm. Så det kanske man kommer tillbaka till.